Jag heter Freddy och är museipedagog. Och jag står i början av vår utställning Moving to Mars. En inlånad utställning från The Design Museum i London. Kommer finnas kvar här hela året och ända in till januari nästa år. Så missa inte den. Bakom mig så har ni planeten Mars. Denna fascinerande planet som har väckt vårt intresse i tusentals år. De här himlakropparna som rörde sig fram och tillbaka på himlavalvet. De fick det grekiska namnet för vandrare, nämligen planet. Och vi har skickat olika uppdrag till Mars. Och jag tänkte att vi skulle titta lite på dem. Häng med! Här har vi alla uppdrag som vi har skickat till Mars. Både lyckade och misslyckade. Här har vi det första lyckade, Mariner 4, 1964. Det ska vi fördjupa oss lite i alldeles strax. Men sen har vi uppdrag och kommande. Några av dem är inte längre kommande. Här borta var det den nya rovern Perseverance som landade i februari. Den är speciell. Den ska ta material från Mars, paketera, skicka upp i rymden. En rymdsond ska hämta tillbaka det och vi kommer få de första proverna från planeten. Det blir så spännande att följa. Men vi fördjupar oss i Mariner 4. Kom! Den 15 juli 1965 gjorde Mariner 4 någonting som ingen annan rymdsond hade gjort. Tagit ett fotografi av en annan planet och ganska nära 9846 kilometer över ytan. Den här bilden, den kanske inte ser mycket ut för världen, men den var ändå otroligt fascinerande. Men det skulle ta 10 timmar för att bearbeta den här bilden. Och Dick Groom och hans kollega orkade inte vänta, så de gick ner på den lokala konstnärsbutiken och skaffade kritor. Och sen färglade de varje pixel efter den ljusstyrka de hade fått i datafilen och fick fram den här bilden. Mycket snyggare tycker jag. Men vi vill ju inte se Mars varken tecknad eller i gråskala. Vi vill ju ha knivskarpa bilder och det får vi av våra rovers. Kom här! Här har vi rovern Curiosity, landade på Mars 2012 och fortsätter skicka bilder även idag. Långt över vad som var förväntat. Här har den tagit ett självporträtt av sig själv. De här bilderna är ihopsatta så man ser inte riktigt armen, men man ser skuggan av armen här. Men Curiosity har skickat så mycket bilder och vi har samlat dem i ett videorum som jag tänkte att ni skulle få se nu. Nu står vi i det här videorummet där vi projicerar de bilder vi har fått av rovern Curiosity. I över 9 år har den skickat bilder. Det är ju en karg planet, varför skulle vi vilja dit? Det är vår närmsta planet och den är väl minst ogästvänlig om vi faktiskt ska befolka en ny planet. I det här rummet så kan man känna en doft också. Det är en fransk parfymör som har tagit fram doften om Mars. Från beskrivningar från NASA, så det är lite jordisk, metallisk, mineralisk, vulkaniskt. Eller billig herrparfym, vem vet. Men nu ska vi resa 150 dagar, mellan 150 och 300 dagar för att komma till Mars. Och då måste vi vara i rymden. Då kör vi! 150 till 300 dagar i rymden, hur skulle det kännas? Ja, men vi vet faktiskt ganska mycket om det. Vi har den internationella rymdstationen ISS. Här finns en videovägg bakom som visar livet på rymdstationen. Den har varit bemannad sedan 2000, så vi har lång erfarenhet av att ha människor i rymden. Min favoritapp på telefonen är den här. How many people are in space right now? 7. Då vet man att det är 7 och vilka 7 det är och hur länge de har varit där. På rymdstationen så vill man ju dricka kaffe. Det gör de här nere och de dricker det ur en espressokopp som kanske är den enda föremålet som helt har uppfunnits i rymden. Och den espressokoppen finns faktiskt här borta i utställningen. Här har jag en replika av Donald Pettits första variant av den här espressokoppen och sen hur den har utvecklats här. För vad är det viktiga? Annars så får de dricka kaffe ur klämmisar. Men vi som älskar kaffe, vi vet ju att doften är ju så himla viktig. Så den här espressokoppen, hur funkar den då? Jo, på grund av vätskans ytspänning och kapillärkraften, så när den kommer till den här tunna kanten så börjar vätskeytan klättra uppåt. Och utvecklar man det här så kommer det klättra hela vägen och man kan surpla i sig vattnet. Nu ska vi överleva på planeten. Häng med. Var ska vi bo? Den här delen om överlevnad på Mars handlar om att designa ett liv på en annan planet. Allt från bostäder till kläder.
Inga klädbutiker, man måste packa lätt om man ska resa till Mars. Hur ska vi då ha snygga kläder på oss? Den här designen har gjort kläder av landningsfallskärmen av sonden. Så man syr om det. Väldigt hållbart och väldigt smart. Nu ska ni få följa med in i mitt lilla hus. Kom! Möbler tillverkade på planeten med 3D-skrivare. Supersmart! Något annat som är supersmart är att odla hydroponiskt. När växterna växer i en blandning mellan näringsämnen och vatten, då växer de snabbt och blir väldigt starka och friska. Grönsaker är en sak, men vad ska vi få för protein? Vad blir det till middag? Ett proteinalternativ är ju insekter. Här har jag torkade larver för stor mjölbagge, skalbaggen. Nu ska jag prova att äta dem. De är smaksatta med lakrits. Men det är helt okej. Nu ska vi in i den sista delen av utställningen. Kom. Då har vi kommit till slutet av utställningen. Det här är en otroligt fin bild på jorden. Att sätta människan på månen, det gav oss joysticken, minneskummet och datorchippet. Och vi tänker oss att sätta människor på Mars, det kommer lära oss enormt om hållbarhet och göra så att vår teknik går framåt, så faktiskt vi kan ta hand om våran planet mycket bättre än idag. Jag hoppas ni tar chansen att komma hit och se utställningen medan den är här. Men det var allt för oss. Tack och hej!